Tick, tick, tick. Tiden går. Tick, tack. Tiden rinner. Rinner som sanden i timglaset. Lämna mig inte, liv. Rusa inte. Inte nu. Denna vackra sommardag. Jag stannar kvar en stund. Vill inte försvinna. Suddas ut. Vill inte bli ett luddigt minne. Vill inte bli en ingen. Vill inte bli en förvrängd historia i en annans främmande mun. Jag vill ändå vara med. Med. Nu har jag ju äntligen tid att finnas. Att glädjas åt det enkla och märkvärdiga. Nu har jag lärt mig att vara här. Att älska sommarbrisens varma smekning över min hud. Och grässtråna vajande i vinden så stolta. Och alla blommor, blommor, blommor. Blommor har varit födan för min själ. Ända sedan en liten unge. Och småkryp, fåglar, havet. Och så regnet och alla dofter. Det är grunden för min lycka här på jorden. Här ligger jag nu, matt, i hängmattan med slutna ögon, som ett litet barn, precis som det barn jag en gång var. Nu lyssnar jag på humlornas surr och på röster och skratt lite längre bort ifrån. Jo, de alla här, festen är igång. Det är min avskedsfest. Och det är precis som jag vill ha det. Festen är här, men lite vid sidan om mig. För jag vill inte finnas i mitten. Jag vill betrakta på avstånd. Då känns det varmt och tryggt att vara med. Lite på avstånd. Och här är ni, mina älskade, älskade pojkar. Jo, jag kallar det för pojkar fast ni redan är män. Men ordet pojkar känns som en varmare beskrivning. För att beskriva hur det känns att vara er mamma. Ni är med mig. Och alla andra som mitt liv fladdrar omkring mig som en dröm. Och alla minnen. Och jag vill fortsätta att älska allt. Så det kniper i själen. Och ändå. Har det varit så mycket besatthet, konstnärlig besatthet, intensitet, kaos, förvirring, fester, ångest, humor, förtvivlan, besvikelse, destruktivitet, premiärer, utställningar, hyllningar och bravorop. Och ändå. Och jag har skrikit av ångest och jag vaknat om morgnarna och jag rumlar omkring i kaos och förvirring och jag har festat och varit förälskad och blivit bedragen och jag har gjort bort mig och jag har skämmats och jag har bättrat på mig och gjort allt jag inte vågat men ändå velat och jag har gjort allt jag inte heller har velat. Och inte en dag har varit sedan den andra lik. Jag vet att jag varit omtyckt och mindre omtyckt. Till och med lite skrämmande. Jag har provocerat och chockerat. Och jag har varit i lax. Och jag har försökt bry mig och försökt att förstå. Och så har jag velat dö. Mitt i allt. På nytt. Och på nytt och på nytt. Men alltid fötts på nytt igen. Fylld av liv och entusiasm. Jag har lärt mig att se på livet från många synvinklar. Och jag har rest mycket i fantasin och i verkligheten. Konsten har varit en mångsidig lärare. Tänk att jag föddes in i en så fantastisk tid.
kanske den bästa av alla tider. Tick tack, tack. Jo, jag kan dö nu, tänker jag. För allt har börjat bli lite främmande för mig. Annorlunda. Men jag har blivit den jag är. Tick tack för att jag gick min egen väg. Tick tack, mina älskade barn. Hip hop, nu upplöser jag mig själv från allt. Från räkningar, åsikter, debatter, omtanke, oro. Och alla måsten. Nu är jag fri. Allt blev som det skulle bli. Och det var ju inte en dålig resa. Nu smälter jag mig in i mig själv. Jag blir rätt och somnar bort, omgiven av er. Mina viktigaste älskade människor.